Den här unga damen känner ni säkert igen. Hon var med i trumpeten som gick från Göteborg och då var hon alldeles nynedimpen i Sverige med sin kvinnliga amerikanska orkester. Nu ska vi få höra den också, men innan det några korta frågor till Merit Hemmingsson. Hur har det gått för er egentligen? Bara bra. Det var skojigt att höra. Tycker folk om er? Ja, de tycker om oss. Det var skojigt. Tycker de om den musik ni spelar också? Ja, ja, det är klart. Jag menar, det var hemskt trevligt. Vad har ni gjort för någonting? Har ni turnerat mest? Ja, hela tiden. Hur är det? Är man inte lite skeptisk ut på landsorten mot en orkester med bara kvinnliga medlemmar? Åtminstone har man varit det förut, men nu tror jag, hoppas jag att de har ändrat uppfattning om det. Det var väldigt trevligt. Vad ska ni spela för någonting då? Först ska vi spela Soner. Soner? Vad är det för någonting? Jag vet inte. Det är visst något rymdinstrument. Rymdinstrument, låter intressant. Innan ni börjar, ska du inte presentera dina kollegor i orkestern? Gene Davis spelar trumpet. Och Lady Bird altsax. Och Aline Chans bas. Och Bernadine Warren trummor. Varsågod. Tack.